Pappersbruket i Grycksbo fyller 280 år. Samtidigt firar vi vårt 10-årsjubileum som en del av Arctic Paper-koncernen. Vi kan se tillbaka på en tid som har präglats av ett stort ömsesidigt givande och tagande mellan bruket som en av de största arbetsgivarna i regionen och människorna i Grycksbo med omnejd som har gjort oss till vad vi är idag. Och vad är vi idag då? Jo, Arctic Paper Grycksbo bildar tillsammans med bruken i Munkedal och Kostryn och med Rottnerosgruppen, det som idag är Arctic Paper-koncernen. Våra stolta varumärken är G, som omfattar en hel produktfamilj, och Arctic, och används av kunder världen över som kräver det där lilla extra när det gäller kvalitet i körbarhet, detalj och färgåtergivning. Våra kunder finns ju runt om i världen, så vi jobbar globalt. Och det kanske inte folk i Falun tror att vi jobbar över hela världen. Det kan vara de finaste varumärkena, klädvarumärkena i Italien, Frankrike. Det kan vara klocktillverkare i Schweiz. Så vi är till exempel huvudleverantör till Rolex. Och det har spritt sig nu också till andra klocktillverkare i Schweiz. Vi är självklart stolta över att ha det rykte vi har i pappersvärlden. Men för oss räcker det inte med en tekniskt bra produkt. Vårt ansvar och vår moraliska kompass pekar rakt in i framtiden. Och därför är vi fast beslutna om att vi även ska ligga långt fram i miljöfrågan. Kanske till och med längst fram av alla. Vad gäller vår huvudsakliga råvara, som är pappersmassa, så där jobbar ju vi med att ständigt se till att den kommer från ett ansvarsfullt skogsbruk. Så vi ser till att vi upphandlar all vår massa enligt certifieringar som FSC och PFC. Vi har ju en pelletspanna här på bruket. Den gör ju då att vi har en fossilfri produktion av ånga som vi använder i våra pappersmaskiner. År 2020 kommer att gå till historien. Så är det bara. Det var då möten över skärmen blev vardag. Men vi bestämde oss snabbt för att se möjligheterna. Och att vi alltid ska tänka flexibelt för att snabbt kunna ställa om utifrån verkligheten. I år har vi investerat i ett processövervakningssystem skulle man kunna säga. Där man väldigt visuellt, grafiskt kan följa produktionen. Och det här är inte bara de på maskinen utan den här bilden kan då man sitta och titta på var man än är på bruket. Vi bygger varje dag på det som ska bli det framtida Arctic Paper Grycksbo. Vi bygger system, vi utvecklar produkterna och vi arbetar hårt med miljöfrågan. Men vi kommer aldrig att glömma det viktigaste av allt. Nämligen att det är vi tillsammans på bruket som gör allt sammans möjligt. Jag gick ju industriprogrammet och då sökte jag sommarvikariat där som 18-åring. Typ. Det var min första kontakt. Då. Sen har jag ju gått lite andra vägar inom andra branscher. Så nu har jag testat lite annat. Ja, nu har jag hittat tillbaks. Ja, men känslan tycker jag är jättebra. Vi har nära till humor i gruppen. Jag känner mig trygg med att fråga i och med att jag är ny och sådär. Det tycker jag känns bra. Som sagt, vi har de mest krävande kunderna i världen och ligger mycket långt framme när det gäller miljö och hållbarhet. Även jämfört med konkurrenterna. Och så var det här med vår papperskvalitet. Vår slogan för G-print är ju impossible to copy. Och det är lite kul för att det är många som har försökt kopiera G-print genom åren. Men ingen har lyckats hittills.